hemmamatcher inför den här. Då förstår ni själva vilken uppgift som väntar Örebro. Här kommer istället Gustav Engvall. Helt fritt läge. Gustav Engvall gör mål. Och så kylig han är. Och Göteborg fortsätter att spela skjortan av Örebro. Engvall har visat bra form. Men målen har inte kommit. I den första halvleken här så kommer det två. Och titta så kylig han är. Så gör en målskytt.